100 meter till start. Det är väldigt spända kuskar bakom samtliga 8 hästar. Nu gäller det. Strax start. Där släpper bilen fältet och galopperar nummer 3 Varren direkt i inledningen. Hittar dock rätt gångart tämligen omgående. Bra gjort av Minucci. Stigo har tagit ledningen med Victor Utile. Ja, det var ju väntat att han skulle göra det. General de Pupno överraskar, men var väldigt snabb. Nu får vi se vad Lepinetti gör om han kör offensivt. Det ser ut som han hade chans att gå ner i rygg, men väljer alltså att sätta sig utvändigt. Nu blir det körning. Victor Utile leder. 4 General de Pupno kommer upp på utsidan. Johansson tittar på fransmannen. De har ett par längder ner till 2 Jesor och Delo. Det är fortsatt. Det är ett enormt utgångstempo, Thomas. Klockan visar första halvvarvet. 1.09,6 och 3 Varen är ute i tredje spår. Ja, det är därför att Gesolo Delo från innerspåret nu har sökt sig ut i banan. Nu gäller det för Minucci att ta upp så att han inte hamnar i tredje. Det har han gjort där och Varen är fortfarande med. Victor Utile leder före 4 General de Pupno med där bakom i andra spår 2 Gesolo Delo. Vi har på innern sedan nummer 5 Fan Idol. Tredje häst i andra spår, där sitter nummer 3 Varen med Gianpaolo Minucci. Vi har de 4 favoriterna främst i fältet. Strax har de travat i 1 kilometer. Stig H. Johansson har bestämt tempot första varvet för Victor Utile på 1.11,1. Och då kan vi räkna med att det trots detta kommer att gå ännu fortare sista biten. Och Varen har lite bekymmer, han är ute i tredje spår. Det biter inte, det här är hans bästa sidan, han ska gå i kurva, men det biter ingenting. Ett Victor Utile fortfarande före 4 General. Du får måga lopp för nummer 2 Gesolo Delo. 3 Varen har långt fram. Vem vinner? Jag tror fortfarande att Stig Johansson har en jättechans med Victor Utile. Han är vass i upploppet ner. Victor Utile kommer in på upploppet i täten före General. Du på mål, lucka för Fan Idol. Victor Utile före General. Sällan upplevt.